Peter Gustafsson, du godt kjent i norske seilekretser. Du har lenge holdt på med din blogg som heter Blør, som lest av mange norske seilere, og for en båt som heter Blør, som vært med i flere norske regattaer, Færderslasten blant annet. Og du har vært med den båten internasjonalt, du har seilt Fastnet, og nå i år har du seilt Middle Sea Race. Det jo et ganske eksotisk regatta, og ikke så lett å komme dit. Hvordan foregikk det? At vi bestemte oss for å seile Middle Sea, eller vi tok oss dit? Vi kan gjerne høre hvordan du bestemte deg for å seile Middle Sea Race. Begynn med det i hvert fall. Ja, vi et gjeng kompisar som har seilt ganske aktivt i Skandinavien, og vi tykker jo det fantastisk roligt å segle i Norge. Och jag har seglat en del i Danmark och tycker det har varit roligt. Och 2015 så bestämde vi oss för att segla Fastnet för att prova på lite ordentlig offshore-segling. Och det var ett ganska stort projekt, men det gick också ganska bra, vilket var roligt. Och när vi kom tillbaka därifrån och säsongen efteråt så funderade vi väldigt mycket på hur vill vi ta detta vidare. Och där vi ganska snabbt kände att det som var spännande med att segla race någon annanstans och segla mot internationellt motstånd och lite grann tvinga oss själva och ta oss an de här internationella regatterna var någonting som vi ville göra mer av. Men det var också lite svårt att bestämma sig för vilka regatter är det och när ska vi göra det. Och i och med att alla har ju vanliga jobb och familjer och begränsat med tid och pengar, så vad vi då gjorde 2016 var egentligen att vi gjorde en bucket list. Så att vi sa att vi har 10 år på oss att segla ett antal internationella race. Och så får vi liksom ta dem i den ordning som blir praktiskt. Och så får vi någonstans börja med dem som finns i liksom närmiljön. Och då i Medelhavet. Det första egentligen stora racet på den listan efter Fastnet var då Middle Sea Race som vi seglade här i ett par veckor sedan. Och det är då med denna båten som du har, som är en J111. Ja. Og den måtte selvfølgelig frakte ned til Middelhavet. Ja, så planen det var jo egentlig at vi skulle seile førre året, 2018. Så da hadde vi en planleggelse der vi skulle frakte ned den på lastbåt med Seven Star. Det er veldig praktisk, for da laster man jo den ombord med liksom rigg og alt, og bare lyfter opp den på en lastbåt. Och jag hade beställt och betalt en frakt från Kiel ner till Valletta på Malta där den egentligen skulle sjösättas precis bredvid där man skulle starta och allting var liksom ready to go. Men sen när det var 2 veckor kvar så ändrade Seven Star sin rutt och hela planen föll samman. Vilket såklart var en besvikelse då. Så nu när vi skulle göra om det i år så kände vi att vi ville ha mer kontroll på själva logistiken. Så nu gick den på lastbil från Göteborg till Antibes. Där vi riggade båten och sen transportseglade vi ner den från Antibes i södra Frankrike till Malta. En månad före själva racet. För att känna att vi hade marginaler och kontroll på läget på ett annat sätt. Ja, for du ganske opptatt av å planlegge og se at alt skal gå på båten din, vet jeg jo. Men jeg tror jo at en stor del av, det finnes jo noen berømt seglere som har sagt at et race vins innan man kommer til startlinjen. Og framfor alt om jeg skal samle en besetning som skal vilja segle med meg, och att de ska kunna prestera när vi väl är på kappseglingsbanan, så tror jag att man behöver ha gjort sin hemläxa med logistik och med boende och med mat och allt det här praktiska. Så att man med 100% kan ägna sig åt själva kappseglatsen när man väl är på plats. Men detta är sejdare som du har sejlt med länge, det är din kompis, inte sant?
Ja, så hälften av oss har väl kanske seglat ihop i en 7-8 år. Och så har det väl liksom byggts lite till folk löpande. Kanske i takt med att liksom ambitionsnivån har ökat så är det väl några som känner att ja, men där har jag liksom inte tid eller möjlighet att göra. Och så har det kommit till lite yngre seglare som är keen på den här blandningen av liksom äventyr och kappseglat som vi ändå är lite grann på jakt efter. Hvor lang tid tok det hele prosjektet da, fra dere seilte fra Antibes til dere var ferdig med regattaen på mandag? Min känsla är att jag la 2 veckor på själva logistiken och packa ihop en båt i Göteborg, se till att alla prylar kom med, få den på lastbil, resa till Frankrike, ta emot båten, rigga på den och sen segla den de här 600 distansen från Antibes till Malta. Att det var ett 2 veckors projekt. Och det gjorde väl jag väldigt mycket av det jobbet själv tillsammans med personer som jag hittade för själva transporten. Och där jag visste att min egen besättning hade liksom fullt upp med man ska tydligen vara på sitt arbete i september i Sverige för att få behålla sitt jobb. Och så kom där nyckelmannskapet, de kom direkt till, det var lätt av det då. Ja, och sen var vi en liten förtrupp på 3 personer som var där en vecka före själva racet. Gjorde i ordning båten, lyfte upp, tvättade av botten, såg till att allting var race ready. Och sen 3 dagar före själva racet så kom resten av besättningen. Vi är totalt 9 personer. Så de var där 3 dagar före racet och sen tog racet 4,5 dygn. Så de la väl, några av oss la i 2 veckor, några andra la kanske 10 dagar på själva racet då. Ja, det är överkomligt självklart. Ja, men det kräver lite planläggelse för att få och att man jobbar lite smart. Så några kan vara där lite tidigare och några kan vara där lite senare. Så det blir ju väldigt mycket projektledning. Vilket när man är mitt i det såklart tycker det är väldigt frustrerande och jobbigt. Men samtidigt så vet man ju att det är en ganska stor del av kappseglats. Det är ju liksom och få ordning på båt och manskap och logistiken kring själva arrangemanget. Men splicer du då på kostnaderna så att alla i besättningen tar sin andel av kostnaderna? Så som vi gör är att jag ansvarar för att båten kommer till startlinjen välutrustad. Så segel och löpande rigg och allt sånt ligger på mig som ägare. Alla running costs, anmälningsavgifter, bryggplatser, lyft, mat, allting som är liksom rörligt i samband med respektive event delar vi lika på hela besättningen. Kunde du köpa allt det du tänkte av proviant och sånt på Malta eller måste du ha med dig någon skicklig god svensk kost? Nej, men det är ju en sån sak som vi med åren har provat oss fram till hur vi vill göra det. Så vi kör ju med en mjuk konserv som heter 24 hour meal som inte är torrmat utan som är en konserv som man värmer i påse. Så det hade vi med oss från Sverige och sen kompletterade vi det med sånt som vi visste vi kunde liksom skaffa på Malta då. Men du säger att detta är en regatta som tar 4 dygn. Det är ju längre än något som är här i Nordeuropa, i alla fall i Skandinavien. Så det är såklart lite speciellt. Och dessutom i Middelhavet så är det ju väldigt mörkt om natten. Hur var det? Ja. Jo, det är väldigt speciellt. Och det är ju mörkt så här års väldigt länge. Solen går ju ner vid 6 på kvällen och går upp 7 på morgonen. Och däremellan så är det i alla fall halva natten mot den månen uppe. Så då är det ju totalt mörker. Och det är klart att det kräver väldigt mycket av besättningen att kunna segla båten fort under de förhållanden och göra de manövrar som krävs. Men där hade vi också lärt oss, för det var en av de saker som vi på Fasne hade problem med. Där vi seglade väldigt bra när det var ljust och förhållanden som vi var vana vid hemifrån. Men när det blev liksom mörker och 12 sekundmeter på väg över till Fasnet Rock så hade vi jättesvårt att få liksom ut prestanda ur båten.
jämfört med fransmän och andra som var vana. Och det var en av de sakerna som vi liksom aktivt har arbetat med från då till nu. Så nu kan vi segla båten på 100% polarer även i fullt mörker och göra de segelskiften som krävs under de förhållanden. Så det var väl en av de saker som jag kanske var mest nöjd med, var ju att vi kunde prestera under de förhållandena. Och det är en stor trend till besättningen att man aktivt har arbetat med det sen vi körde fast. Middle Sea Race har jo ord på seg for at det kan blåse veldig mye, og for et par år siden så var det jo nærmest storm, og det var mange båter som havarerte, og mange som ikke kom i mål. I år var det litt lettere forhold. Ja, i år, eller, det er alltid en kombinasjon, det er aldri lagom mye vind, bruker man säga, utan det er antingen veldig lett vind, ofte under første halvan av racet, og så er det ofte veldig mye vind under andre halvan. Och i nästan varje race så ser man båtar som seglar med orangea segel, med stormfockar och trisail, och det är väldigt jobbigt. I år hade vi 2/3 av racet var väldigt lätt undan vind, väldigt trivsam segling, och sista tredjedelen hade vi väl kryss och bidde vind i 10, 12, 13 sekundmeter. Men det är väldigt besvärlig sjö, men det var aldrig riktigt mycket vind. Samtidigt så var det båtar som, jag menar, det tappades master och man övergav en sån här 60-fots trimaran. En av de här klassiska som besättningen lämnade då båten läckte. Så även de lokala seglarna tyckte att det var ett ganska tufft race, även om det inte var riktigt lika mycket vind som det kanske brukar. Kan du fortelle oss om selve løpet? Altså, det starter på Valletta på Malta, og hvor går det derfra? Så man starter på Malta, og det er en liten, jeg mener, det er en ø-nasjon, det er kanskje 400 000 innvånere, men som har en veldig sterk liksom, jottingkultur og en veldig Royal Malta Yacht Club, som da det her er det, den store tävlingen på året, og i år var det vel 40 gånger man körde det här racet. Så det är en stor händelse på liksom Malta, och presidenten är där och där, och det händer väldigt mycket. Och då startar man inne, och det tror jag de flesta har sett, den här starten som då går in i Grand Harbor, in i själva Valletta, och man skjuter med de här stora kanonerna, och det är en väldigt stor upplevelse. Det är ju ingen vidare kappsegling i och med att det är mitt inne i en hamn med ganska höga klipper på sidorna, men det är ganska maffigt. Sen seglar man därifrån norrut till Sicilien. Då startar man vid lunch, och så kommer man kanske till Sicilien, sydosthörnet där på morgonen någon gång. Och då är det oftast väldigt ganska lätta vindar, och där man behöver förhålla sig till sjöbris och landbris på natten. Och ganska svår segla. Och sen från det hörnet så lägger man egentligen första dagen då på att ta sig upp till Messinasundet mellan Italien och Sicilien. Och där behöver man förhålla sig till Etna, till exempel den här vulkanen som är 3300 meter hög och som påverkar liksom vinden väldigt mycket. Så att det är svår, ganska komplex segling, vilket jätteroligt tycker vi. Och där man förhåller sig väldigt taktisk segling på andra båtar och på väder och på landeffekter. Och sen från Messinasundet där det är ganska trångt, och där vi då var andra natten, och där blir också ganska strömt, så det kan strömma, man kan ha 5 knops medström eller man kan ha 5 knops motström som man på något sätt behöver förhålla sig till. Och ofta så är det så att man säger att fram tills dess avgörs väldigt ofta den här racen, i och med att kommer man med när medströmmen går, eller får man liksom vind när andra parkerar bakom Etna, så det blir oftast liksom, det kan bli 4-5-6 timmar till liksom konkurrenterna i klassen. Och då är det med skidtrafiken i Messinastredet? Ja, det går båtar, men jag tror för oss här i Skandinavien så är det liksom, det är ju liksom inte värre än Dröback eller Öresund, utan det är ganska glest med båtar generellt.
sätt att vi tyckte inte det var någon issue, utan det är mer att det blir mycket strömt och så är det ju trafikseparationszoner som man ändå behöver liksom förhålla sig till. Och så är det klurigt eftersom vi var där på natten, så det blir ytterligare en dimension att förstå vad det är som händer då. Sen efter Messina så seglar man norrut runt och då är det väl en 5-6 timmar upp till Stromboli. Som är en sån här vulkanö som har utbrott löpande. Så varje kvart så mullrar den till och vi såg att det kommer liksom lava ur kratern. Det är ganska spektakulärt ur liksom ett naturperspektiv, de här vulkanöarna är liksom. Det är ganska maffiga öar och det blir fint, vackra soluppgångar och vackra solnedgångar och sådär. Så att det är ett väldigt fint race att segla på det sättet. Sen efter Stromboli så svänger man västerut och det är en ganska lång sträcka på kanske 150 distans från Stromboli bort till den västra udden på Sicilien. Och som i år också var en ganska liksom lätt. Ganska mycket lätt vind, undan vind, och där det hinner liksom passera ett antal, vad ska man säga, väderförändringar som man taktiskt behöver förhålla sig till. Som också var liksom, vi tyckte det var väldigt rolig segling, för det är väldigt mycket positionering på de andra båtarna i klassen. Och vi hade några båtar som vi seglade väldigt jämnt med och som vi visste var duktiga sedan tidigare. Två stycken sådana, JPK 1180. Och sen efter västudden på Sicilien så seglar man rakt söderut. Men det är särskilt ut dessa öarna, gör du inte det? Maritim och Favignana, dessa här? Yes, de ingår också i banan. Mm. Och sen seglar man söderut runt någon som heter Pantaria. Och sen, vad kan den sista ön heta där då? Lampedusa. Den ligger ju väldigt långt, den ligger söder om Malta. Så den ligger ju liksom, då är man ju väldigt långt söderut. Man är ju i stort sett i Afrika. Men då kan du riskera att plocka upp båtflyktingar och sånt då? Ja, tidigare, nu är de tydligen någon annanstans. För de kommer framförallt från Syrien och inte så mycket från Tunisien. Men jag vet, tidigare i år, jag har ju varit nere och observerat, så har det varit ett problem som de tävlande har fått förhålla sig till. Och där, framförallt det sista året, så har det varit en issue för att ta man ombord. Där är de tydliga med att man ska liksom kontakta kustbevakningen och de kommer att hantera den. De man ser, för tar man ombord dem så får man inte komma i land, utan då blir man liksom kvar på havet. Så att det finns ett regelverk kring det där som är lite komplext. Mm. Och sen från Lampedusa så är det 100 distans av nord, vad blir det då? Ost, nordost, för att komma tillbaka till Malta då. Mm. Så ganska långa ben. Så där är en salas runt Sicilia, kort och gott? Ja, med lite extra öar, just för att få den att bli 600 distans, vilket har blivit någon sån. Om man tittar på de här Rolex-racen, de här som Fastnet eller Middlesea eller Caribbean 600, så har det blivit någon typ av standarddistans. Vilket gör att man får 4-4,5 dygn på havet, vilket gör att man kommer in i den här lunken på ett ordentligt sätt med vaktschema och sådär. Om selve salasen så høres det ut som en ganske variabel og spennende salas. Men ellers er jo disse salasene i utlandet, særlig hvor det er Rolex som er sponsor, de er jo kjent for å ha mye fine arrangementer i for- og efterkant av selve regattaen. Hvordan var det her? Jo, det var verdsklass på det også. Og det er man inser ju att, eller jag får en känsla av att regatter i utlandet ofta är stora evenemang även för staden eller stället man är på. Och jag menar, tar vi det här crew-partiet så kanske det var 800 seglare och
lika många till från liksom lokalbefolkningen, så det var ju liksom en enorm fest, och alla i Valletta vet att det här pågår, och det är liksom, det är ganska mycket aktiviteter både före racet och även efter. De hade liksom en väldigt pampig prisutdelning och presidenten var där, och man lägger väldigt mycket krut på själva liksom indragningen av själva racet, vilket jag tycker generellt man ser. Det var ju samma sak med Fastnet egentligen, där man försöker, där själva kappseglingen är såklart viktig, men inramningen och de sociala arrangemangen känns ofta minst lika viktiga. Och framförallt för de lokala båtarna man tittar på. Det är ganska mycket italienska båtar till exempel. Så får jag känslan av att jag visste mig där för att segla kappseglingen, men utan ett crewparty och en social inramning så är jag inte alls säker på att lika många båtar hade kommit år efter år efter år. Där har vi kanske lite att lära i Skandinavia. Ja, jag tycker ju det. Sen är det ju inte helt enkelt då, men förutsättningarna för att göra bra kalas i Horten ser ju annorlunda ut jämfört med Valletta såklart, men jag tror inte man ska bortse från den sociala inramningen av bra kappsäljningar. Mm. Marstrand är ju bra i sån sen. Ja, det är de enklare ställena att göra någonting på. Mm, för du har ju din egen regatta i Marstrand. Ja, och där har vi också medvetet valt att lägga ganska mycket krut på just den sociala inramningen då. Uppenbarligen verkar det locka sig. Hur gick det till slut då? Det gick jättebra över förväntan. Vi seglar, man har ju double scoring i både IRC, som är den liksom formella där man avgör totalsegraren, och ORC som en alternativ scoring. Och vi seglade ju i IRC 5, och där visste vi ju att där fanns det två stycken JPK 1180. Dels en fransk båt som heter Corriere Commandé. Och det är den besättningen. De vann Fastnet totalt 2015. De vann Middle Sea Race förra året. De är tvåa totalt i Sydney Hobart. Så att de visste vi liksom att det är antagligen världens bästa offshore-besättning i 40-fotsklassen. De vann ju klassen. Och tvåa var en likadan båt med en engelsk proffsbesättning, där både navigatören och ytterligare någon person ombord hade också vunnit racet totalt tidigare. Så de visste ju att det var professionella båtar med otroligt bra besättningar. Så vi var tre efter dem, och det som var extra roligt var att vi liksom kunde matcha de stora delar av vägen. Så efter två tredjedelar så var vi före dem. Och för mig så, jag tycker egentligen inte att resultaten kanske är superviktiga. Utan för mig är det mycket viktigare att se hur liksom, vi som besättning kan vi utmana de här riktigt bra seglarna på allvar. Kan vi liksom irritera dem? Kan vi hänga med de stora delarna av vägen? Och det fick vi liksom ett väldigt bra besked på att det kan vi. Sen är ju alla andra båtar som var före oss i totalen, jag tror vi blev 10 totalt av 120 båtar eller någonting, var ju 40 fot eller mer. Och där hade vi med vårt liksom, i 111 ner 36 fot, och på de här långa sträckbågarna på slutet där är mycket vind, så hade vi väldigt svårt att liksom hävda oss. Så att, nej, men vi är verkligen supernöjda med det vi fick genomfört, och att de grejerna som vi visste att vi kanske var lite svaga på hade vi liksom förbättrat väldigt mycket sedan Fastnet. Vi är jättehappy med det vi levererade. Och nu ska du ha båten i Middelhavet i vinter, och så ska du segla Skiraglia Race till våren, stämmer det inte? Ja, så i juni, det är ytterligare ett av de här Rolex-arrangemanget, något som heter Rolex Skiraglia Cup. Där man dels seglar banracing i Saint-Tropez i tre dagar. Det låter ju trevligt i juni nästa år. Och sen har man ett offshore race som går då från Saint-Tropez ut till Korsika. Runt den här fyren som heter Giraglia. Och sen har man målgång i
Genua, Italien. Så det står i ett race som också står på vår lista som vi då bockar av i förhoppningsvis i juni nästa år. Då. Men det betyder att du är båtlös intill det rätta med Robby. Ja, jag känner redan av det. Vad ska jag göra på helgerna hela vintern om jag inte har en båt jag kan åka och skruva på? Jag tänker att familjen blir tämligen fedd på att ha dig hemma då. Ja, nej, det kommer att bli svårt. Så jag vet inte, jag får hitta en annan hobby. Ja, ja. Nej, men Peter, detta var väldigt intressant. Kanske det är en spore för andra norska. Vi har ju flera lag som har sälj till Middelhavet nu i år. GP 42 till von Trepka som har varit och sälj en serie. Och vi har ett par klubbar von 50 som har varit där. Så kanske vi kan få lurt några fler norrmän till att vara med på dessa regattan och jag är redan med att du anbefaller det. Och jag tror inte egentligen det behöver, om man väl bestämmer sig och gör den här projektledningen till någonting som är lite roligare så behöver det inte vara så otroligt svårt. Och jag tror med en liten båt så är också kostnaderna, visst allting är dyrare i Medelhavet men även kostnaderna blir hanterbara om man inte har med en rimligt stor båt. Så att, har man tankar åt det hållet så tycker jag definitivt man ska prova. Väldigt fint. Tack ska du ha. Det betyder att du alltså blir får tid till att arrangera Big Boat Race i Marstrand till nästa sommar. Det blir umiddelbart efter Skagen Race går utifrån. Och att du då tar med dig impulser från Malta till att göra det till en stor event för seglarna. Ja, det är planen. Väldigt fint. Tack så mycket. Tack ska du ha. Hej, hej. Hej.